Ja, nu testar vi om vi kan varmpasteurisera halvpellets utblandat med hästmat. Och så ska vi odla limesmake på det. Ja. Ja, lyckas vi med det här så har vi definitivt revolutionerat våran limesmake produktion. Ja, vi har ju inte direkt under limesmake. Ja, exakt. Så då får vi i alla fall en limesmake produktion. Vi går ju från det här. Vi går ifrån att desperat försöka få ner typ 300 gram kartong i en hink. Men vi fick ut Lions Mane på det. Vi fick ut Lions Mane på det. Men det var dålig tillväxt.